Jag, Robert Rudin Sundin heter jag och jobbar här på Internetstiftelsen med våra federationer och främst med konceptutveckling idag, men jag har varit här i ungefär 10 år, så att det var ju när federationerna var i sin linda, så jag har haft fingrarna lite i varje syltburk. Och den här presentationen är faktiskt ett par år gammal och reflekterar någonting som vi även då gjorde lite tidigare, nämligen när vi skulle GDPR-anpassa oss då på stiftelsen. Så det här begreppet från skyttegravarna, det känns nästan lite taffligt idag när folk ligger och kryper i skyttegravarna på riktigt. Men det kommer ju från det här begreppet from the trenches, därför att det jag kommer berätta här nu, det är liksom ingen modell för hur man gör GDPR, och det är inget facit på GDPR, utan det handlar om att så här gjorde vi. Det här var våra förutsättningar, vi angrep problemet på det här sättet och det blev ungefär så här. Vissa saker blev bra, andra blev dåliga. Vissa saker borde kanske gjort annorlunda. Det där är, och då använder man ofta det här. Om någon ibland är och gräver i managementlitteratur eller något sånt där, så används ofta begreppet from the trenches, just för att beskriva att vi försöker inte pådyvla en modell, utan bara dela med oss av erfarenheter. Så det här är våran resa på den här GDPR-vägen, kan man säga då. Och det började ungefär så här. Vi har ju en juridikavdelning såklart, som alla bolag har. Och de är förbaskat duktiga på GDPR, ska man också säga. Vi har alla där är duktiga på det. Jag har inte minst en specialist som har jobbat tidigt med GDPR-frågor och väldigt djupt. Och vi alla förstås hade ju innan det här jobbat efter den gamla lagen, personuppgiftslagen då, som var väldigt lik. Så att det är klart vi hade rutiner på plats redan och vi visste att GDPR skulle komma, så att vi hade ju gjort en del förberedelser och sådär. Men när juridik satte tänderna i det här, så gjorde de det ordentligt och de skaffade verktyg, register för det här och verktyg med massa formulär och mallar och saker som skulle fyllas i. Och så kom de med en begäran om att förse oss med all den här informationen strukturerad på det här sättet i våra register, vilket inte då följde de modeller som vi riktigt hade hanterat här sedan tidigare på vår avdelning. Så det är ganska mastig uppgifter där, och det tror jag många känner. Jag menar, vi har levt med GDPR ett tag, så jag tror att alla är väl igång i någon mån med det här, men man kan väl tänka att väl tycka att det här är en ganska mastig uppgift, och det tyckte vi också. Och som det såg ut hos oss då, så ställde juridik den här begäran till informationsägare och systemägare på Internetstiftelsen. Och då ser det lite grann ut som, och ja, så att, och det ska jag säga, informationsägare och systemägare har vi då brutit på avdelningsnivå, kan man säga, på Internetstiftelsen. Så att vid den tiden så, eller är jag fortfarande också informationsägare för federationerna. Och så hade jag då med mig Ulrika som är systemägare för federationer. Så det landade ju knät på oss, och vi satte oss ju då och funderade på okej, hur angriper vi det här problemet? För det är ju en ganska mastig uppgift, även om vi hade mycket information. Och för oss så bröt ju den här ner i egentligen två huvudsakliga frågor. Den ena frågan är, hur får man ens reda på alla personuppgiftsbehandlingar vi gör? Därför att det känner ju vi liksom som informationsägare och systemägare inte alltid till. Det är klart att Ulrika har väldigt bra koll på det som händer i systemen. Och utifrån min roll som informationsägare så fångar jag ju upp saker i olika typer av audits och sådär. Men det är inte så att, jag menar, vem som helst kan ju i princip dra igång en personuppgiftsbehandling när som helst, om man inte tänker sig för. Så hur liksom fångar man verkligen upp all den här informationen om allt som pågår, och varför vi gör dem egentligen, och hur vi gör dem, vad lagar de här grejerna, var stoppar vi in den informationen? Jag menar, man kan ju sätta igång personuppgiftsbehandlingar och bara lagra den informationen på sin egen dator om man inte gör det här strukturerat. Så hur fångar vi upp allt det här? Och den andra punkten som var vår största huvudfråga var att okej, om vi nu gör en sån här liksom engångsinsatser och förser juridik med allt det som de vill ha in i de här systemen, så
hur håller vi det här arbetet levande? En sak är att sätta igång ett projekt, lägga massor med resurser på det, men det här är ju ett arbete som måste kunna leva och som liksom inte får dränka av. Vi jobbar ju med annat också, det är inte bara GDPR på agendan om dagarna. Och dyker upp nya behandlingar, förändrar vi behandlingar eller lägger vi ner någon, då måste ju hela tiden det hållas levande och uppdaterat. Så det här såg vi som de två stora utmaningarna då. Och funderade på hur vi skulle angripa det innan vi bara satte igång och jobba. Och när man tittar på det där så är det såklart att ja, då måste man ju fundera på hur ser det ut då i vår organisation. Så att det här kommer lite liksom förutsättningarna så som de såg ut för oss. Och då har vi dels den här företagsövergripande delen. Där fastställer man de här policyerna vi ska leva efter. Man definierar roller och organisationer då till exempel pekar ut vad informationsägare och systemägare är ansvariga för. Och så delegerar man ner det här då till respektive avdelning. Och sen tillhandahåller man också verktyg och stöd från juridikavdelningen. Men det är ju på den här avdelningsnivån då som det här ska ske och där informationsägaren och systemägaren är ansvarig då för olika delar av det här arbetet. Så utifrån de förutsättningarna så tittar vi då vidare på vårt befintliga arbete och tänkte så här, hur ser våra rutiner ut idag och vad kan vi använda av de rutinerna? Därför att så är det nästan med alla nya saker man påför eller om man jobbar med förbättringsarbete eller informationssäkerhetsarbete och så där, så är det ju, kan man haka på ett arbete som redan görs, kan man väva in sådana här saker i befintliga verksamhetsprocesser så är det betydligt lättare att få det här som ett löpande arbete än att det liksom ska ligga som ytterligare ett arbete utanpå allting annat. I alla fall vår erfarenhet. Så vi tittade på det och så som vi arbetar då, särskilt inom federationer, så kan man säga att på vår avdelningsnivå så har vi brutit våra olika områden i. Nu står det processer här och det är lite grann en lögn, ska jag säga. Det är processbuketter eller processområden brukar jag kalla det där för. Det skulle kunna vara till exempel vår leverans- och kundvårdsprocesser som hanterar liksom medlemshantering och hela leveransflödet eller utveckling. Det kan vara marknad och kommunikation och så vidare där vi har några utpekade ansvariga då för det här processområdet. Som har koll på liksom allt som händer där. Sen är vi inte ett jättestort team så vi alla jobbar nästan i alla de här olika processområdena. Då. Men det finns ändå några som liksom är ansvariga för att hålla stafettpinnen inom varje sånt här område. Så de finns etablerade. Och sen har också informationsägaren då man har att förhålla sig till ett grundskydd som vi jobbar med på Internetstiftelsen och där man också fäller ett årshjul där ett antal saker liksom hela tiden ska kontrolleras och vi bryter ner det här vanligtvis månadsvis. Och sen görs då i den här informationssäkerhetsprocessen görs det då vad vi skulle kunna säga audits eller uppföljningar på att det här arbetet sker i varje sånt här processområde. Så de här delarna fanns redan på plats. Och då tänker vi att det här vore ju rimligt att återanvända det för att om vi nu vill identifiera en personuppgiftsbehandling, om det dyker upp en ny, var kommer den att dyka upp? Ja, den kommer ju dyka upp i någon av de här processområdena. Och rimligen så bör den som är ansvarig då för det här processområdet faktiskt ha koll på att nu tänker vi göra det här. Och det är också där man har koll på alla befintliga. Det är där man vet vilka system man använder för att stoppa in de här uppgifterna. Det är där man har koll på sina gallringsrutiner och så vidare. Det man kanske inte vet är att okej, om jag stoppar in den här informationen i det här systemet så kanske jag inte vet att systemet sen i sig gör en massa behandlingar och så att säga, fördelar de här personuppgifterna vidare till andra bakomliggande system. Det är inte alltid så lätt att veta om man jobbar i processen. Men där har vi då vår systemägare med som har full koll på de delarna och som också är en av de här processerna. Så det här tänkte vi att det här måste vi kunna återanvända. Men när vi tittar på hela det här arbetet, sen när man backar tillbaks liksom till en av de tidigaste bilderna jag visade, så berättar jag just att vår juridikavdelning har också plockat fram det här
metodstödet och det systemet där all den här informationen ska lagras. Och det är ganska mycket och mastig information om varje behandling. Och det är inte ett helt självklart system att jobba i. Och det är ganska sällan man är där. Det tänker jag att det skulle inte kännas schysst liksom att trycka ut det på varje sån här processansvarig. Så jag tänker vi måste hitta ett enkelt sätt för de här att hålla koll på sina personuppgiftsbehandlingar på ett lättviktigt och enkelt sätt. Så därför bestämde vi oss helt enkelt för att ja, vi sätter upp lite enkla Excel-filer. Egentligen fick var en göra på vilket sätt man ville, men i varje process eller sånt här processområde så vill vi då som systemägare och informationsägare att man har koll på vilka behandlingar man gör. Så man namnsätter den på något bra sätt. En kort beskrivning av vad handlar det här om. Vems personuppgifter är vi hanterar? Varför gör vi det här? Vilka personuppgifter är det? Vilka system? Och det gjorde jag lite rött sådär, för det handlar om att mer eller mindre, okej, vart lagrar jag det här någonstans? Sen så ger det upp till systemägaren och säger att hamnar den här informationen också någon annanstans? Inte minst till exempel via backupper och sånt som man också måste tänka på i GDPR. Hur informerar vi berörda om den här personuppgiftsbehandlingen? Vilken är den lagliga grunden? Vi också rödmarkerat här för att vi tänkte att det kanske inte alltid är så självklart att man vet det när man sätter upp en sån här personuppgiftsbehandling. Men vi tycker att det är viktigt att var en funderar på det och tänker efter, vänta, har jag laglig grund för det? Vad är den egentligen? Och det hänger ju också ihop med information och så vidare till de berörda då. Och sen, hur gallrar vi det här? Och då får man också tänka på att när vi satte upp den här så handlar det inte bara om liksom, när det dyker upp en ny personuppgiftsbehandling, utan det här handlar ju till 95% om att kartlägga allt vi redan gjorde vid den tidpunkten. Och sen när vi väl har kommit igenom det, då kan man enkelt liksom addera till nya personuppgiftsbehandlingar här. Men den här kände vi att den är inte så tungjobbad, så att säga. Det här borde man kunna hålla koll på inom ett processområde och kolla den här ganska uppdaterad då. Så där börjar vi. Alla processansvariga då fick fylla i den här typen av information. Och sen så tar informationsägaren och systemägaren tar alla de här Excellerna, en för vardera sånt här processområde. Och så utvecklar vi det, förtydligar, lägger till en mängd information utifrån det som krävs då i den här registerförteckningen. Och inte minst systemägaren vet ju mängder om just hamnar här också sen i backupper eller propagerar sina informationen vidare till något annat system. Och allt det här snackar vi då in i ett formulär. Innan det hamnar i registerförteckningen så hamnar det i ett formulär som liksom läggs för bedömning. Så att det finns ytterligare ett kontrollsteg i det här hos oss på Internetstiftelsen, och det är just då juridik som sen gör en bedömning av det här formuläret. Så vid den bedömningen, inte minst eftersom det var en sån stor mängd uppgifter som liksom den här bulken när man samlade upp det som redan fanns, så satte vi oss då tillsammans, juridik, informationsägare och systemägare, gick igenom varenda sån här behandling, granskade den, justerade den, många behandlingar kanske bröts upp och sa att nej, men det här är inte en behandling, det här är två, så vi bryter upp det i två olika. Ibland kanske var tvärtom, att nej, men de här två behandlingarna är bara delar av samma behandling. Och vi gjorde de här tröskelanalyserna som då krävs för att se behöver vi göra en konsekvensbedömning på det här och så vidare. En mängd sådana justeringar. Och sen när vi liksom tyckte att men nu är vi nöjda med det här. Det krävde ofta också att vi gick tillbaka till verksamheten och frågade egentligen hur ligger det till med det här, eller var tvungna att begära in mer uppgifter då. Och när vi hade betat igenom en behandling, ja, men då kunde den godkännas i den här bedömningen och då landar den i registerförteckningen och då är den liksom så att säga klar för dokumentation. Sen ska den ju hållas levande då också. Så ganska mycket teamwork, därför att även i det här tidigare ledet här när processansvariga skulle fylla i de här uppgifterna, så var det också en hel del teamarbete tillsammans med mig då som informationsägare och Ulrika som systemägare för att liksom hjälpa till och få det där på ett rätt sätt utifrån vår bästa förmåga.
Men när vi väl hade suttit tillsammans med juridik här, då hade det här landat i registerförteckningen. Men då är det förstås så att då stämmer ju inte riktigt den här informationen längre med den information som hade stoppats in i de här Excelerna, därför att vi hade justerat en massa i den här processen. Sett att vi borde liksom dokumentera på ett annat sätt eller bryta isär behandlingar och sådär. Så då var det tillbaks i sittningar med respektive processansvarig eller det team som jobbar i processen och återkoppla de här justeringarna så att vi kan uppdatera den här Excelen då med utifrån de uppgifter som nu fanns i registerförteckningen. Återigen utan att göra den här Excelen större, utan den här Excelen ska fortfarande vara lättviktig. Den ska vara lätt att hantera i verksamheten. Det ska vara lätt att uppdatera för den som verkligen jobbar i verksamhetsprocessen. Och sen så blir det informationsägaren och systemägaren då som har det lite jobbigare jobbet att verkligen se till att det här hamnar i vår registerförteckning. Så när vi väl hade tagit oss igenom hela den här första snurren att dokumentera allt det som redan fanns då, ja då hamnar man på det, då måste vi hålla det här levande sen. Så att det här blir då som en cykel som snurrar år efter år, och jag nämnde tidigare att vi också har det här informationssäkerhetsarbetet som också är ett årshjul då, så att det går ganska lätt att hänga på det här i den processen. Och det vi såg att vår liksom startpunkt i det här när vi började med den här kartläggningen, den började här uppe med den processansvariga som fyllde i det här i Excelen. Informationsägaren som tog det här som fanns i Excelen och fyllde i det här formuläret som då är till för att vi i slutändan ska få in det här i registersystemet. Och juridik som granskade det stoppat in för att sen till sist föra ner det här i registret. Då. Och sen så har vi informationsägaren som då ansvarar för att då, eftersom de här behandlingarna är redan igång, göra de här tröskelanalyserna för att se, behöver vi göra en konsekvensbedömning på det här? Och göra de konsekvensbedömningar som då behövs. Och det kan jag säga att stoppar man in en ny behandling här, då börjar man kanske snarare här, då börjar man med den här konsekvensbedömningen innan man drar igång den här personuppgiftsbehandlingen då. Men eftersom vi redan liksom var igång, det här var ju befintliga personuppgiftsbehandlingar, så började vi liksom här i det här hjulet, men sen spelar det inte så stor roll vart någonstans man hoppar in i det här hjulet, utan det är, man ska bara in, så ska man ta sig igenom alla de här stegen då. Sen när man har tagit sig igenom det där, ja då var det ju tillbaks med den här informationen till den processansvariga då, som får uppdatera den här Excelen så att den stämmer överens med det vi har i det här registret. Och sen så följer informationsägaren upp det återigen hela tiden så att vi ser att det här arbetet löper på och fungerar. Och som jag sa där, när det handlar om nya behandlingar, det görs den här tröskelanalysen och konsekvensbedömningen redan direkt liksom innan man påbörjar den nya behandlingen. Så här såg vårt arbete ut, väldigt, väldigt kortfattat. Det är klart att i den här typen av from the trenches berättelser, de ser mer ut som dagböcker, det vill säga man får läsa väldigt detaljerat och se the nitty-gritty details, och det är ju verkligen där problemen finns, det är ju verkligen i detaljen, och det är svårt för mig att beskriva i en 25 minuters presentation så här. Men om vi tittar på några av de erfarenheter och lärdomar vi drog av det här, så kan man ju säga att det tog jättemycket tid. Alltså var väldigt mycket grupparbete, så det var många människor inblandade. Och vi gjorde det här i flera steg. Så att det var väldigt, väldigt resurskrävande. Det där drog verkligen tid från vår verksamhet. Men vi skapade också ett ganska brett lärande. Jag skulle säga att alla i vårt federationsteam har ganska bra koll på GDPR-frågor. Åtminstone på den nivå man behöver i sitt dagliga arbete. Och det här underlättar också för oss när det gäller att liksom förbättra de här processerna, därför att från alla har ganska god kännedom om det här, så har vi också bättre förutsättningar för att
för att de här förbättringarna sker ute i verksamheten och inte liksom blir någon slags centralstyrt förbättringsarbete. När jag skrev den här, eftersom det har gått ännu mer tid, ska jag dra ännu fler reflektioner, men när jag skrev det här så att jag hoppas att det här skulle innebära ett mer rutinorienterat arbete på sikt. Och det kan man säga också med ännu mer backspegel på det här, att det har blivit i vissa delar och i vissa delar inte alls, utan vi liksom får knuffa det här framåt. Så vi haltar fortfarande. Den här presentationen gjordes för 2 år sedan, tror jag, något sånt där. Och en del saker känns som det sitter ganska bra rutinmässigt och följs upp i det här informationssäkerhetsåret. Medan andra delar haltar fortfarande och vi hamnar efter med och vi liksom får försöka putta framåt eller göra om. Sådär. Och det är fortfarande delar som känns väldigt tungt i det här, medan andra tycker jag flyter på väldigt bra. Men jag skulle säga att vi är väldigt mycket bättre på det här idag än vad vi var för 2 år sedan. Och det tror jag också att många i teamet ibland kanske lite grann har glömt bort vilken resa man är upp för. Det har skett en stor utveckling där. Men man tycker fortfarande att det är jäkla böket och jobbigt. Sådär. Vi kan ju också konstatera att vi har massa redundant information eftersom vi för de här registren dels både i Excel och i det här stora systemet, vårt GDPR-system. Och det kan ju tyckas vara en del onödigt arbete, men det gör faktiskt att vi kan få en mycket mer effektiv arbetsfördelning, för att det är klart att vi skulle kunna be varje sån här processansvarig att jobba direkt i det här GDPR-systemet, men det är tungrot, det är inte så lätt att begripa, man är där ganska sällan, det är inget liksom verksamhetssystem som man är inne i dagligdags, så att vi tycker att det här blev en ganska effektiv arbetsfördelning. Och man tar också bort tyngden i liksom det här med om man ska genom hela den här snurran alldeles själv, när man ska, därför att vi behöver samla in lite uppgifter för att vi ska hålla ett event eller vad det nu kan vara, och det inte finns en färdig process för det. Det kan ju vara så, kännas så oöverstigligt, så att man kanske liksom undviker att göra det där eller inte håller det där eventet bara därför. Det här gör att det finns inget, det är ganska lättviktigt insteg, och sen kan vi ändå liksom i slutändan få god koll på det här. Och en annan reflektion jag gör, det är så här att, så det här var ju väldigt, väldigt detaljerat. Det är ganska tung dokumentation vi har över de här GDPR-grejerna. Och att upprätta allt den här fullständiga dokumentationen hade varit jättesvårt för oss utan ett väldigt, väldigt aktivt stöd från juridikavdelningen, för att vi misstolkade saker och vi tolkade det som liksom, det blev många missförstånd helt enkelt som juridik kunde hjälpa oss och rätta till. Det hade varit jättesvårt utan deras hjälp, och skulle jag inte haft det tunga stödet, då hade jag nog snarare angripit det här problemet på ett annat sätt och helt enkelt bara börja med att göra den här en mycket, mycket lättviktigare kartläggning i nivå med den här Excel-mallen, det vill säga börja få kontroll på de allra viktigaste grejerna, liksom vad är det vi gör för behandlingar och hur hanterar vi dem. Sen hade jag nog sett det som ett löpande förbättringsarbete där man mer och mer hade då kunnat bli mer och mer detaljerad och bli bättre och bättre på lagringsrutiner och sådär. Men jag skulle nog inte rekommendera någon att försöka göra en sån här stor big bang utan att verkligen se till att man har resurssätter det tydligt och har väldigt mycket stöd från GDPR-experter helt enkelt. Och när man då för in nya personuppgiftsbehandlingar, så att alltså det är väldigt lätt att göra sånt här väldigt kladdigt. Det blir väldigt, väldigt svårt att underhålla, så att man gör det här enkelt och överskådligt från början. Och den där punkten hänger ihop med rätt mycket av det som Rasmus beskrev tidigare också. Och det hänger ihop med digitalisering överlag. Så vill man arbeta digitalt, då måste man ha koll på inte minst sina egna användare och hela den hanteringen. Och det går liksom inte att lägga iväg det där jobbet till någon leverantör att kan ni hålla koll på det här? Utan det här måste man ha koll på själv. Det går inte att bygga en effektiv digitalisering liksom på toppen av lite oordning i sin data. Man måste ha koll på sin data, punkt. Liksom, så är det. Och här bidrar ju
GDPR-arbetet till det här, och på samma sätt som att den struktur man behöver bygga upp för att kunna sen federera mot omvärlden bidrar till det. Man måste ha koll på den där strukturen. Och sen så blir det liksom, på samma sätt som federationen blir en punkt mot omvärlden då. Jag har koll på min data och sen vet jag vad jag lämnar av till min omvärld. Så blir GDPR en väldigt sådär bra dokumentation över det. Det här är vad jag har i min data, det är så här hanterar jag den och så här lämnar den mig till min omvärld, alltså till leverantörer och så vidare. Och som sagt, tydlig dokumentation, superviktigt, både ur liksom ett systemperspektiv och utifrån de här personuppgiftsbehandlingarna. Och i slutändan här också kunde vi se att vi hade ett ganska bra sånt här informationssäkerhetsarbete på plats. Vi är ISO 27001-certifierade, så vi har granskare som kommer årligen och tittar på oss ur det perspektivet. Och dessutom så är vi en mängd andra audits från olika typer av granskare, för att vi tycker att det är viktigt att ha hög säkerhet på federationssidan. Och så att vi har ett väl strukturerat informationssäkerhetsarbete, men jag tycker nog att vi fick liksom ytterligare kunna höja nivån på det en aning med det här GDPR-arbetet, och vice versa då, därför att liksom GDPR-arbete av klass kan man inte ha om man inte har ett informationssäkerhetsarbete på plats. Det är helt avgörande. Så att det här var liksom lite korta reflektioner då vid den tiden för 2 år sedan vi tittade på här, och backar jag nu när jag har det här ligger ännu längre bak i backspegeln, så kan vi konstatera ytterligare en sak då, att då satte vi oss på Internetstiftelsen här med våra jätteduktiga jurister som är väldigt djupa i de här frågorna, och så kastade vi ut det här på informationsägare och systemägare, och på Internetstiftelsen så tar vi informationssäkerhet på ganska stort allvar och har bra experter på det området också. Så vi angrep det här området väldigt, väldigt intensivt, och det blev ett monster. Alltså i slutändan, det här som hamnade i det här registersystemet i slutändan blev nästan oöverskådligt. För vi hade brytit ner det här, gjort det här så nitiskt, brytit ner det här på så detaljerad nivå. Därför att vi tog oss an det här med liv och lust liksom. Så att, då fick vi det omvända problemet. Så det är liksom... att man gör någonting alldeles för detaljerat stödjer inte syftet bättre. Alltså man måste göra det på en detaljeringsgrad så att man uppnår syftet. Men bara för att man gör det ännu mer detaljerat så kommer man inte nå syftet ännu mer. Så att efter det här har liksom den omvända resan tagit fart, att vänta nu här. Vi måste konsolidera den här informationen. Vi behöver liksom strukturera upp den, paketera ihop den på ett enklare sätt. Så att det blev... ja, men det blev pusselbitarna vi la av, vi bröt ner dem i alldeles för små pusselbitar. Det behöver vara större pusselbitar. Så att det är väl också en sån reflektion man kan göra, att det är lätt att faktiskt kliva ner, gräva ner sig lite väl djupt i området och göra det alldeles för detaljerat. Och det blev vårt problem. Och det är någonting vi fortfarande lever med här, att vi försöker liksom höja den här nivån och liksom få det upp. Abstraktionsnivån får gärna gå upp en nivå liksom, så att det blir inte lika detaljerat. Väldigt, väldigt svårt att underhålla det så som det ser ut idag. Ja, och det var vår resa från skyttegravarna som sagt. Återigen, det här var inget facit. Jag föreslår inte att någon annan ska göra exakt så här, för era organisationer ser annorlunda ut, era förutsättningar ser annorlunda ut. Men kanske kan man få någon idé av det här, och kanske så kan våra erfarenheter smitta av sig lite grann då på er, så att ni kan ha någon nytta av det. Så med det tackar jag för mig.